Jag trodde det var what the fuck i en workshop för alla junkar. Vad händer? In order to stop my father, we need to infiltrate the city itself. Det är inte just det. Han springer fortare, han springer fortare än vad jag gör utan någonting. Bait. Lol, jag aktiverar. Fjärn är ju död. Akta på er. Akta på er, han är inte här heller. Nej, man trycker inte, man ställer sig nära honom. Så åkte den iväg. Vet James. Porto.
resetta lite. Jag har 10. Nej. 20%. Det är långt. Vad fan, när blodbostar vi? Just det, första bossen. Vad fick jag för... Jag trodde detta var första bossen. Jag måste ställa mig närmare. Jag trodde det var hoppet först. Det var ju dekon, han är långsam. Jag vet inte.
Ingen koll. Borde du veta? Vänster. DPS han gjorde det. Ligger på 12 kor. Jag tar ner dem så vi inte är instabila. Nu skriver det är, alltså det är nästan enklare också än högre när folk gör mer deeps. Foggen här. Fix. Fint att gå. Nej, det är han med skiten va?
from my city. I have activated all civic defenses, my king. Rest assured, these organisms will stand from our metropolis. Sanning. Ska vi igenom här sen? Jaha, de har, den är inte aktiverad larmbotsen. Man kan gå igenom. Du behöver inte gå i labyrinten om du tar med han. Vi springer igenom hela skiten här. Ja, skoja inte. Inte har gått. Jag ska inte dö. Jag har inte behövt använda bubblan än. Han är hyllen tung. Ja, nu tar den säkert i skog. Ja, shit, nu har ingen bubbla till det här. Det var jävligt dumt gjort. Jag ska inte in den lilla. Stumma, de mår ju arrow och arrow. Här är ingenstans att springa eftersom bakåt är ju bakåt och framåt är boss. Svårt som en gång är. Annars. Har du sett Norris sätta stärkson någon gång? Slajma någon annanstans. Också, ja. Vilket tricks!
Three, two, one. Ja, magen har ju blodbesmål. Och nära på att trycka på drums. Eld. Överfokuserad. Nah, noll. Överfokuserad. Den tog bra man. Tre skott till Sandor. Fint. Jag tar dem här en och en. Jag kan inte ta bägge. Jag dör nästan av dem på 12. En affix kvar och det är totalt lite pack. Men ja, bättre chans än så här får vi nog inte. På ett tag. Tre minuter på, säger jag. Jag tror sista bossen har vi 4 minuter på den och det gör bara så. Det är bara fixen och grupp om 3 minuter och så vi borde kunna göra 2 minuter att fixa, 1 minut grupp så. Kanske. Det är på håret, men jag tror det är det på alla som gör så här höga nycklar. Det är när man börjar gå över ett förra sömn, när man går över ett 17-18 där, då börjar det bli så här på håret hela tiden. Tiden är hyfsat skaplig för att vara tid. So, my misguided son returns. I'm impressed you made it this far. You are no longer my father. Just a malfunctioning machine that must be shut down. Det är som jävla RP, du vet. If only you could accept the truth. Du behöver den andra också sen. Fullar du den andra stora?
behöver den också. Han. Oh, we're done with the rush. Sanning. Klick. Bra koll, det har vi. Arrow, när du kan här. Det inte var den sista som slog ihjäl mig här. Jag fick ju bara till. Det hade varit hela biten. Jo, det gick under tiden. Om vi dör den på 4 minuter så. Det är som Gildas sluggan. Don't be shit and don't die. Massa skit där. Jag kan ju hålla mig undan också. Duktigt tänkt. Det är som du säger, healing gör ju mer damage än tanken. Jag beter mig. De sista sekunderna. Det är alltid något. Hon vill leva, hon vill säga. Första fas, 2 minuter, andra fasen, GG.
allt. Allt. Fuck, skojar du eller? Fan vad nära. The mech originator has been destroyed. And so has my father. You have my gratitude, heroes. Know that King Mechagon's vision of the world is not one my people share. We must now focus on rebuilding. But if you ever require our assistance, you need only... Ett bra försök, eller vad? This partnership wasn't that bad. Reminds me how profitable working with you Alliance mooks can be. Thanks to Chief Master Overspark's leadership, the threat of world annihilation was averted. Ja, ja, weekly satt i alla fall.